Vill ni ha rött vin eller vitt vin? Rött vin måste jag ha, rött vin. Det är 37,5 bra. Very good. Notan är på $2000. Men det här kan inte stämma. Du ställer bara rött vin. Jo, men det här är November, den dyraste restaurangen i trakten. Vi kommer tillbaka om en stund.